En kvinnas euro är fortfarande bara 83 cent. Det beror dels på lönerna, men det beror framförallt på att kvinnor och män arbetar inom olika branscher. Vårt yrkesliv är segregerat. Inom byggbranschen är 9 av 10 män, men inom vårdbranschen är 1 av 7 män, 6 av 7, alltså kvinnor. Kvinnor dominerar i synnerhet lågavlönade yrken, trots att kvinnors utbildningsnivå är högre. För att ändra på det här så krävs det en attitydförändring. Och här har vi män, ett ansvar. Ett ansvar för att starta en attitydförändring. Kvinnors löneutveckling, karriärsutveckling avstannar när de får barn i 30-årsåldern. Om man tittar på föräldraledigheterna så tas bara 10% av föräldraledighetsdagarna ut av papporna. Av pappaledigheten så tar bara en femtedel av papporna ut allting, medan en fjärdedel inte tar någon pappaledighet. Det här leder till en ojämlikhet på arbetsmarknaden, leder till ett väntevärde om att det är mammorna som stannar hemma. Men det leder också till ett välmående underskott. För i familjer där mammor och pappor delar på ansvaret, där mår man bättre. Det här är något som kan åtgärdas genom en lagförändring, och där har vi redan tagit ett steg framåt. Men för att målen med lagförändringen, med föräldraledighetsreformen, ska bli verklighet, så krävs det att vi tar vår del av föräldraledigheten, att vi pappor bär vårt ansvar. Ha en bra kvinnodag.